Hallå kompisar! Det är skönt att Linus har värmt upp hela chatten och så här. Eller värmt upp er rättare sagt. Så jag bara kan glida vidare på min Elden Ring. Sittning 20 blir detta, tänker jag, va? Ganska många. Vad fan är jag ens? Här är jag. Tjena, Isterpop. Jo, vad jag håller på med då är att jag håller på med en liten mop-up i Elden Ring, där jag så pass långt som jag har kommit nu, jag ska egentligen gå och ta Radan och sen så är jag klar med hela alltihop här. Så det är Radan och sen så är det uppe på platån. Det är min riktning, om man säger så. Och jag vet inte mer än så, jag har ju inte spelat där. Jag är fortfarande på min första genomspelning och försöker hålla mig från spoilers, men man får ju lite, det får vara okej. Men jag tittade på kartan, det är en sån stor karta där folk har hittat med allt som folk har hittat. Och så bara tittar jag på var finns det ställen som jag har missat i områden som jag redan varit på. Och det är det jag håller på och bara plöjer just nu. Så hinner vi klart med alla mina utsatta diamanter på kartan, då tornet är med. Såg du? Tornet. Det är, jag vet ju, det är ju helt område där liksom. Och sen de här jävla tre asen. Men nu senast fick ju han här uppe, han fick ju smaka dödens död. Men okej, var är jag ens? Vad håller jag på med? Jo, jag ska gå ditåt. Åh, det är uppe på. Men så brukar jag köra med alla Souls-spelen som jag gjort podcast om. Eller ja. Alla de projekten har jag alltid kört så, för att jag vill ha med så mycket som möjligt in i podden. Och ha upplevt så mycket som möjligt. Så att jag försöker, det är en sån här risk-reward. Man försöker ha på rätt sida av att inte spoila sig och att ändå få uppleva det. Det vill säga att få uppleva det så som det är tänkt och att ändå liksom lyckas få med allting. Det är inte helt okomplicerat att lyckas med det. Går det runt 3 ändå i Lindgrave. Här har jag satt ut den med plupp. Kan det vara så att det finns en ska se, vad säger den här egentligen? Lite längre fram är det. Alltså den osynliga grottöppningen. Det måste vara så att det finns en nästan som ett klassiskt Zelda här. Att det kanske finns en liten note man hittar någonstans eller någon som säger någonting eller så. Att gå och slå längs med den väggen. Eller ja, den väggen i världen, så kommer du kunna hitta någonting. Det är ju väldigt typiskt Zelda att göra så. Det kan vara så. Eller inte. Vem fan vet. Men var den här är någonstans, det är ju en bra fråga. Där nere brinner en eld. Ski fick jag för att jag gick uppåt. Jag borde ha gått neråt. Det är långt ner dit. Murkwater Catacombs. Det är ju här innan man träffar Patches i Murkwater, va? Vilket nu i efterhand är jag lite ledsen att jag hade ihjäl Patches. För det, jag har fattat det som att Patches har ju questlines, många fler questlines än vad de jag trodde det var. Det här var väl inte slutet, va? Jo. Man verkar inte kunna gå åt det här hållet. Är det så att jag behöver komma utifrån stranden sätt och in här? Eller hur fasen ska jag komma ner där? Tjena, Mersumis. Vi går tillbaka hit. Vänta nu. Den tror jag att jag visste. Fer och pulver, ja. Vad gör du? Ryck mora borta. Känns ju skönt att göra sådär alltså.
Det är inte som att jag har sprungit på den här bron förut. Limgrave. Hur... Stanna där. Okej, där har jag ju satt en sån. Ah, titta där. En hästtornado. Tjena, Resnor. Hur står det till idag? Med er allihopa, egentligen. För min del så är jag fortfarande lite förkyld. Ingen feber idag, som tur är. Nej, ni kan ju bara... Nope. Nope på er. Men huvudet fullt med snor, eller hur man brukar säga. Okej, här är ju min sån jag har satt. Frågan är ju nu, var finns... Vad är vi här? Vad är vi här? Lite picklad sköldpaddsnacke. Inga hemliga väggar här, va? Starka porfils, ja. Det kan jag tro. Men. Det ska finnas en grotta här. Och den är där. Smurf 1-2-3, du skyller med en cola. Eller hur är det man brukar säga? Det är säkert lokalt det där. Liksom vad man säger på sån. Men Smurf 1-2-3, någonting, va? Alltså jag läste om det, Henke. Sådär kul, va? Magsjuka är the worst. Som tur är så har jag inte varit magsjuk på en herrans massa år. Man bara vann. Alltså man måste ju vinna någonting. Ja, vilka av er ska med på RR Meetup nästa helg? Jag ska, i alla fall. Jag kommer dock inte spela något Elden Ring där. Där streamas ju allting. Det finns inget nät där. Inget nät för att hålla för att streama i alla fall. Jag känner mig lite överlevlad för det här området. Ja, det är nästa helg. Det är ju en framskjuten variant av RR Meetup. Och för folk som inte är svampar så är RR Meetup inte... Det är semikopplad vad ska man säga, nördträff. Svettigt folk spelar tv-spel tillsammans i en stuga eller lokal en helg. Två gånger per år. Nu under coronatider har det varit lite annat då. RR står för Retroresan, vilket är en gammal klassisk podcast som sen som var en del av Svampriket. Men det är eldsjälar runt den podden som arrangerat, så det är fristående från Svampriket. Vi säger semi. Precis, kramkalas. Kramkalasgrejen blir ju mer och mer exklusiv nu för tiden, i och med att det är så länge sedan som podden gick nu. Vänster eller höger? Vi säger vänster. Den leder uppåt, verkar som dock. Jag kan säga att jag... Och Manne, vi brukar ju ha som tradition att spela något längre spel tillsammans på RR Meetup. I år har valet hamnat på att vi ska spela någon av Super Metroid-romhacksen. Vi tror väl att vi landar på Hyper Metroid. Men det är ju inte riktigt bokat än. Inte någon av de här ybersvåra, utan mer mysiga, spela ett nytt äventyr fast med bra kvalitet-moddarna.
Förhoppningen är också att man ska klara det på fredag kväll plus hela lördag och lite söndag morgon. Så det är, kriterierna där gör att det blir lite klurigt. Men där någonstans har vi varit i tankarna. Marika staty innebär, oj här har folk dött mycket. Jack lunch. Jag tror mer att det är död av fall än något annat. Så det är för min kompis. Jag vet inte om det är min kompis, men... Det ringade kräk. Så sant, så sant. Men det jag skulle säga var också var att RR-meetup finns absolut inget krav på att det är liksom, träffen har ingen koppling till Retroresan längre. Det slutade den ha för ganska lång tid sedan. Så det finns absolut inget krav för att komma och hänga. Det är mer så här Svamprikets community i mångt och mycket som hänger på våran Discord. De människorna brukar komma och hänga där. Det är bara att hoppa in och vara del av gemenskapen, skulle jag säga. Missade hypen? Hype av vad då? Retroresan? Ska vi se det. Var det menat att jag skulle hoppa där? Tror. Eller ska jag... Det här är ju ingenting. Jag hoppar rakt ut här, tror jag. Det finns ju inget in där. Det är där finns det att hoppa till. Ska jag hoppa till den? Ja, ah, det är jubileum i sommar. Det stämmer nog, greja. Ja, den som vi ska köra nu i alla fall är ju vinter meetup. Det blir snarare blivit vår meetup. Ah, den där ja. Minns jag allt. Peter och Bob också med. Klurigt hoppande här, eller? Jo. Chimichir. Ska du komma hit och leka, eller? Bort. Där kan man gå. Men man kan också gå hitåt. Ja, jobbar i tekniken i 10 timmar. Det låter som mig det. Jag kan inte tala om när vi gjorde spelhjälpen och jobbade med tekniken i 48 timmar i sträck utan sömn typ. Det var slitigt. Men det var skoj. Boss. Bosse boss. Och så tar vi den här första. Jag är så van från Dark Souls där man hoppar och om du kommer med mycket fart så gör du en rullning efteråt som man ibland ramlar ner med. Väldigt jobbigt att hoppa i Dark Souls generellt. Ja, du är här.
Nej, spelhjälpen lär ju inte komma tillbaka högst troligen. Vi som gjorde spelhjälpen första och andra året, vi lämnade faktiskt nästan allihopa av oss efter andra året. Det kom ju tillbaka ett tredje år, men då var det ju nästan alla deltagare utbytta. Head ahead. Och vad jag vet så lever inte den grupperingen längre. Oj, hur många bossar jag tagit totalt? Jättebra fråga. Inte en aning faktiskt. Jag ser jättemycket fram emot Kirby-spelet. Det ska jag spela med 6-åringen här hemma. Nu kommer jag tillbaka från det här hållet. Well done. Det känns som jag missar någonting. Det som dock kommer komma tillbaka, Henke, är inte exakt det som hette Skräckafton. För det kändes som att det var Pims grej. Men vi kommer ta konceptet och liksom, alltså välgörenhetsstreams-grejen kommer komma tillbaks i Svampriket regi. Från samma studio också som vi körde det andra ifrån. Vi tar den här vägen tillbaks. Nu åker vi köra bossen. Det var jobbiga hopp här hittills. Jaha, här är det mer hemligheter. Ah, en annan väg hit. Skönt, så att jag hoppar mer. Vi har haft den planen länge. Det är ju den här jäkla coronan, va, som har stökat till allting. Men det som händer tidigare än något annat, som vi faktiskt borde gå ut med vid det här laget, det är ju att Svampodd 400 händer väldigt snart. Hemifrån mig faktiskt. Men innan vi har kollektivt beslutet att gå ut med datum ska jag inte göra det. Eller, så, men det är väldigt snart. I april kan jag säga. Den här grottan är längst i norr i Limgrave. Den kortvariga mimen. Det är ungefär som det här Svampodd-avsnittet. Här är jag, Strix. Det är som den här kortvariga... eller den här... kortvariga. Den här jäkla mimen med att vi missade ju ett avsnitt. Vad var det? 150... Nej, 82 var det där. Det försvunna avsnitt 82, tills att Linus spelade in avsnitt 82 4 år efteråt eller sådär. Det kanske sa datum i förra podden, jag vet inte. Jag är en sån otrogen jäkel så jag lyssnar inte på en egen podd. jag är bara med i den. Så det kan vara så att jag har gått ut med datum. Bra så i alla fall. Då kan jag säga att det kommer vara lördagen innan påsk. Vad det nu blir för datum. Precis, vi kommer ha... Ja, var det 2 timmar adel-exklusivt. Det vill säga Patreon-exklusivt. Det kanske vi har sagt. I don't know. Men gud vad ni hundar är. De här byrackerna. Åh, så jobbiga. Nu är de mest bara dryga för att jag har så mycket liv och attack. Men det är så svårt att träffa. Och så är de bara ättriga. Ja, vi har diskuterat om vi skulle ha 1 eller 2 timmar exklusivt. Men det blir bra. Det kommer också bli första gången som Svampriket crew faktiskt träffar varandra allihopa. Nästan alla kommer komma.
alltså fysiskt på riktigt sen coronan. Så det kommer bli superkul. Ska vi se, jag skulle vilja hoppa upp här. Det kanske jag får ta skogsvägen. Mm. De här hundarna. Men ja, Svampod 400 kommer vara live. Och det kommer vara livesändning hemifrån mig. Med alla svamprikare här. Och vi kommer, givetvis kommer podcasten vara ett segment i den livestreamen. Och vi kommer göra mer saker. Vad vi ska göra är inte bestämt än. Contentgruppen har inte klar. Alla dog, va? Nej. Du var skönt. Däråt. Planen på mer offentligt evenemang. Du menar som i att vi kommer ha att man kan komma och hänga med oss. Det finns planer på också. Vi har dock inte bestämt alls hur det ska bli. Det här med att man faktiskt får träffas igen är ju relativt nytt. Och jag tror att ingen har riktigt vågat lita på det. Speciellt efter den här tease-grejen som var i vintras. När det liksom bara, nu släpper vi på det. Och nej, skit också. Eller höstas. De släppte på det och sen bara, skit också. Det här var dåligt. Vi drar tillbaka. Restriktioner. Det blir nog bra, Enke. Vi hittar på något skoj. Svampod 100 och 200 var ju inför publik. Det var dock ett jävla roddande med de två. Det gick lite skevt också bakom kulisserna på båda de två grejerna. Men det styrdes upp ändå. Så jag tror gruppen generellt är lite mer så här. Fan vad jobbigt det är att köra live-event. Vi kör live på Twitch istället. Men däremot lite meetups kanske i Stockholm antagligen är väl det bästa. För att träffa alla som komma dit. Kanske i samband med GameX eller något sånt. Som heter Comic-Con nu för tiden. Om det ens finns, jag vet inte. Coronan har ju snurrat upp allting. Helt ärligt skulle jag säga att jag tar hellre 2 år med corona till än en rysk invasion. Det känns som jag varit i det här området innan, va? Extremt likt. Fast det är lite andra omgångar och dörrar. Då ska vi se, den går ner. Där var det stängt. Då tar vi den här lilla sniken här borta då, istället. Men egentligen för att svara på frågan. Vi hoppas att det kommer något live-grej. Så att det finns möjlighet för alla att... alltså att vi kan få träffa er också. På riktigt. Inte bara digitalt. RR Meetup är ju en grej, men det är ju inte alla som kommer hit. Det är ju copy-paste, men ändå inte helt. Uchi Katana. Det var någon i förra streamen som tjatade om Uchi Katana. Man ville ha en. De här eldfällorna som var... Det känns som att det var mycket i början, men nu till fasen har det inte varit eldfällor. Så länge.
Men vad i... Vad är det för ninja-skelett? Ja, men så är det verkligen, Strix. Det är jobbigt nu med allt. Rodos. Jag ska ta båda. Okej. Okay. Nice. Så eldfällorna kommer göra comeback. Det är bra. Mer eldfällor till folket. Det var ju så himla kul att bli typ insta dödad i början på spelet av dem. Copy-paste-grotta, det här. Inte som den förra grottan som var väldigt unik och väldigt mycket insta-död, även om man är bra level som jag kanske är nu då. Och då börjar han med halva livet. Weird. Varför gjorde han det? Ja, ah, det kan jag ge till han grabben där uppe. Längst upp i Beast Sanctum eller vad det heter. Nej, det är ingen bra idé faktiskt. Jag håller med. Typiskt dålig idé faktiskt. Det är en liten lysskalle det här. Nej, det var en bald eagle bara. No! Eagles! Säger du något nytt nu när jag varit där och nitat? Men visst var det konstigt att han hade... Visst var det konstigt att han ändå började med halva livet, bossen. Hur har det lyckats med det? Strange. There's something else. But the death yet quenches ring. Jag har funderat på en annan grej, och det är ju att med mina stats så här. Finns det några magier som jag skulle kunna använda, uppgradera och ha nytta av i det här läget? Liksom utöka repertoaren mer utan att jag behöver skicka ner massa levlar i Mind eller Intelligence eller Faith eller Arcane eller någonting sånt. Drakmagierna kanske? Jag vet inte. Finns det några magier som bygger på Strength och Dex också? Jag vet inte. Hjälp mig, Bullen. Nej, hjälp mig, KP kanske. Det känns mer som en KP-fråga. Fanns det något mer här nere nu? Nej. Bossen utanför här. Ja, jag tog honom i förra sittningen. Tog väl en 10 försök eller sånt där. Kul, boss. Jag var verkligen så här. Ja, nu vill jag ha utmaning. Ge mig utmaning. Okej, om vi skiter i defense item, jag vill bara ha pure offense. Det finns inte någon magier som ger liksom alltså damage buffar liksom. Vi tar sikte på den först. Och
utvecklar ut hur jag kommer upp där uppe på den platån. Det måste väl gå, va? Jo, men vänta nu. Det finns väl en sån virvelvind här någonstans, va? Där borta. Jag kan buffa vapnet, men utan enhancements. Vadå för enhancements? Jag har liksom inte forskat alls i det. De här grejerna som finns där. Vad är det? Nu springer jag mot en vad jag tror är en bonfire. Jag har faktiskt ingen aning där. Jag har bara samlat på mig alla spells och så har jag bara skitit i dem. De ligger i inventoriet. Men jag tror att jag har rätt mycket i det här laget. Flame Cleanse Me. Är det en anti-rott magi eller? Oh. Jag kan greasa vapnet, jag vet. Jag vet inte, jag har någon anti-grej mot items. Jag har alltid haft det i Souls. Jag har alltid velat köra Pure utan. På kartan då, som jag hade, så har jag markerat ut det här stället som att det ska finnas en Site of Grace, kanske? Vilket känns rimligt. Ja, det finns typ ingen Site of Grace här annars. Jag har tittat på kartan jag hade här. Som inte ni ser dem, men som jag ser här. Slumbering Wolf's Shack. Ska vara ganska precis där jag satt den, ja. Men jag ser ju ingen Site of Grace här. Slumbering Wolf's Shack. Det är typ i alla spel som vi köra Buzzer Only helst. Men jag ser ju ingen Site of Grace här alls. Slumbering Wolf's Shack. I alla fall, får du gärna googla på också. Vart fasen är den? Den ska vara här. Stats. 9 intelligence, 9 faith, 9 arcane. Så i princip ingenting. Ah, det är en grotta. Ja, för det är nästa ställe. Jag skriver ner och... Jag har ju en till på kartan. Där. Det kan vara så att grottan går in här, kommer ut där borta. Det betyder antagligen längre grotta än vanligt. Let's have a look. Faith. Nej, då är det inget för mig.
Tänkte om det fanns något litet liksom så här som kan vara väldigt vettigt. Ska vi se här. Här någonstans ska det finnas en grotta. Här. Alleviates blood loss and frost buildup. Det känns ganska specifika conditions för det. Helst hade jag velat ha en typ så här, sätt eld på ditt vapen typ. Eller något sånt. Oj, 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 oj. Släpp med! Vad heter den här skräckfilmen där de typ spelunkar runt i grottor och hittar The Descent, va? Sådana vibbar får jag när det är såna här konstiga monster som går i grottorna. Den är för övrigt skitbra. Fick en tvåa också, om jag minns rätt. Oh, ge poison. Den kan vara något. Faktiskt. Bra fråga nu. Ja, visst är det bra film. Det är typ det jag vill ha av en skräckfilm. Ungefär. Det är decent. Det är liksom det är extremt tryckande. Har man någon form av grej med att vara klaustrofobisk så är ju den jobbig. Vad konstig hundmänniska det där alltså. Alltså, jag minns tvåan lite grann som... Alltså, många gillar ju Cube. Filmen Cube. Vad det är för talisman? Spear talisman. Ah, ja, det kör jag inte. Jag minns Descent 2 som ungefär som Cube 2. Att den bara... Den tog konceptet och sen så bara... Liksom drog den till den ännu mer, liksom. Och det är det fina med en bra skräckfilm är att det är en jäkla balans hela tiden. Det ska kännas. Det ska kännas rätt. Hoppa lite upp där. Och precis som Cube 2 så känner jag att. Inte as dåligt men inte as bra heller. Cube Zero var ju sämst dock. Jag ska inte hålla på och förklara allting jämt. Filmer har älskar att förklara saker. Låt saker vara osagda. Cube 3 förklarade ju hela fenomenet. De var utanför kuben och hit och dit. Jag säger nej. Jag vet att det finns jättemånga som typ tycker det är jättejobbigt när filmer inte förklarar hur saker hänger ihop. Jag är tvärtom. Jag tycker ofta det kan... att det kan förstöra. Det är väldigt svårt att göra det bra, sånt. Cabin in the Woods, ja. Ja, den gillar jag jättemycket. Den är väl avvägd. Skulle jag vilja säga. Precis som att Resident Evil 8 är väl avvägd. Jag och Niklas var det bara, va, som gjorde den podden. Resident Evil 8-podden i våras, vintras. Där beskriver jag
det som extremt väl avvägt. Och det står jag för fortfarande. Det är lite grann grejen, samma grej med, alltså när rollspel gick ifrån att vara små pixlar på skärmen till att det var röstskådisar och ultra HD grafik och allt det där. Jag tittar typ Final Fantasy. Det händer ju väldigt mycket i ens fantasi när man inte ser allting. Av precis samma anledning så är oftast böcker mer gripande än vad filmer är. För att ingenting kommer någonsin kunna slå din fantasi, för att det är ju någon annans fantasi som blir filmatiserat. Så att hur ens karaktärer såg ut i Final Fantasy 6 är någonting som hände i mitt huvud snarare än att jag ser någon annans liksom vision av det hela. Det blir någonting annat. Eller så är jag bara gammal och gillar retrospel. Så kan det också vara. Så förklarande kan vara bra också. Men det är återigen det måste vara väl avvägt. Det måste kännas som att man gör det på rätt sätt. Ja, titta en sån. Före bossen också. Kul. Bossen är ju där borta. Jag har också den attacken nu. Undrar om jag får ett till svärd om jag har ihjäl honom. Så. Ja just det. För att inte tala om Cerulean Amber. För att inte tala om Quentin Tarantino-väskan. Den ökända väskan som är med i en radda av hans filmer som man aldrig får reda på vad det är i. Just det. Innan det förklaras så jäkla mycket. Grejen är att jag tycker att Prometheus skapar sin egna lore. Och det är därför jag ogillar Alien Legacy så mycket. Prometheus skapade... Oj, kanske inte ska slå den. Prometheus skapade väldigt mycket sitt egna lore. Som jag tycker kan leva utanför Alien. It's fine. Jag gillar Prometheus. Det är lite halvkontroversiell åsikt sådär. Men Alien Legacy, blä. Titta, här är den nu. Pappa Alexander, jag tror att du har helt rätt och det är bara egentligen bara att titta på Lost. Jävla Matt Lindelofs. Det är han som är roten till allt ont. Det är inte JJ, det är Matt Lindelof. Han älskar ju att göra mystery box telling. Han gjorde exakt samma sak i Alias. Gjorde hur mycket mysterier som helst och sen när säsongen tar slut, inga svar. Och sen bara... ny säsong, minnesförlust och typ Dallas-lösningen där man har drömt säsonger och sådana saker. Exakt likadant jobbar han där. Berättar inte. Snäckorna i Demolition Man, ja. Precis. Det ska inte förklaras. Det ska finnas i våra huvuder. Let's try again. I'm Latena. An Albanoric. Sen håller jag med om att Prometheus har brister i att... Vad är det för idioter de tar med ut i rymden på sånt här uppdrag? De är ju dumma i huvudet när de så går runt på den här planeten. Men, det är film. Thank you kind. They say the other half of the medallion is beyond the Forbidden Lands, nor Castle Sol. Then I suppose Forbidden Lands, det har jag hört talas om att det kommer långt senare. I will go with the time. Forgive me, Lobo. Lobo är väl...
Fan, försvann hon. Lobo är väl latin för varg, va? Nej, det är canis canis. Lobo är någonting med varg. Sötmask-scenen, ja. Till exempel. Vi såg den och Alien Covenant. Min fru har inte sett dem. Så vi såg dem ganska nyligen. Och vi satt och svor typ åt hur dumma i huvudet de är. Det känns orealistiskt. Jag hade gillat den om det var liksom... Om de hade gjort det bra. Nej, men alltså, har rätt folk. Nej, men gör det istället mer som Interstellar liksom. Det är ungefär som om Interstellar-folket hade liksom åkt ut i rymden och varit dumma i huvudet. Det är inget bra liksom. Aliens gillar jag jättemycket. Den är ju precis vad den ska vara. Och som du säger, ja, man skickar supersoldater för att deala med ett superhot. Weyland Yutani vet ju precis vad det är för hot som finns där, även om de inte säger det. Så då blockar de the best of the best liksom. Det är helt rimligt. Så. Det var den diamanten det. Där har vi någonting jag missat. Vattenplaneten nära svarta hålet. Du menar där tiden går... Så fort. Eller långsamt, eller vad man nu ska säga. För övrigt har jag den sista sån här nyckeln nu. Jag vet ju, folk dissar ju slutet på Interstellar. För att det liksom går ifrån hård science fiction till typ lite lätt hippieflum. Men jag har ju min inre hippie i mig, va? Så att jag accepterar det på ett annat sätt. Aha, det är därför. Frågan är, när kommer Yutani in? Vem är Yutani? Det är alltid Weyland som snackas om. Här var det jobbigt. Nu är jag på ett helt nytt ställe. Okej. Det är rätt långt härifrån till dit. Shit. Nu är vi på en sån här stad. Visst har vi haft en Dark Souls stad som är så här. Jag kommer inte ihåg. Är det i trean, va? Som det är lite så här Cynic Dodge New York vibbar på saker och ting. Typ Inception. Har vi hoppet? Vi klarar hoppet. Ish. Vad arga de var. Jag blev lite tagen på sängen när jag kom ifrån typ kötta runt i Limgrave till det där. Ah, är de med där? Yutani. Precis så, pappa Alexson. Men jag visste faktiskt inte att Gravity Falls var planerad så där från start. Vilket gör det ännu coolare. Jag älskar Gravity Falls. Så jävla bra är det.
Det är lite som Prison Break var ju också planerat att vara egentligen 13 avsnitt och sen klart. Allt annat som hände sen var ju liksom bara, oj vad bra den här sålde, vi beställer mer avsnitt, och de andra bara, okej. Okay. Jobbigt. Helvete vad de slår hårt. Undrar om det ens finns någonting här. Det gör det säkert. Om inte annars måste jag hämta mina pengar. Jag har inte riktigt tittat på hur mycket pengar det är, men... lite pengar är det i alla fall. Och jag kan inte lämna saker otittat. Herregud. Jag går inte. 31 000 alltså. Okej. Då är det värt. Blir sugen på att se om Gravity Falls. Det är ju bara 2 säsonger. Här vaskar man inte saker. Och... det är ju sen gammalt känt också. Alla ska dö. Tydligen ska jag dö först då. Jag ska nog inte säga att jag blivit av med speciellt mycket runor. Det var någon boss där för typ 10-20 timmar sedan som jag tappade typ 10 000 på eller något sånt där. Jag klantade till det innan jag lyckades hämta upp dem, kommer inte ihåg. Jag tror också det är skitsent spelet. Om vi tänker att spelet rör sig mot Sols. Att man börjar här och så... upp här och så springer man upp här och så fortsätter man här och så kommer man lite bort där och här är det hav. Mot Sols. Med Sols! Sitter jag här och säger. Precis, Prison Break höll knappt en säsong. Och det är ju för att om du tittar på när datumen när skiten faktiskt släpptes. Så var det ju 13 avsnitt, som alltså en halv säsong som släpptes. Och sen hade de ett break på ganska långt break. Prison Break hade ett break. För att det gick mycket bättre än vad de... Åh, men kan du... Herregud. Där kan man hoppa ner. Störig grej i spelet. Jag vinklar kameran för att låsa på fienden. Trycker på låsknappen. Men den fattar inte att fienden är där. Och flyttar sedan istället kameran rakt bakom mig. Och sen så blir jag typ mördad i ryggen av fienden som den missade att låsa på. Dryg. Drygt är det. Det har hänt ett par gånger. Det hände framförallt på den stora bossen som var uppe längst upp. Där vid... Beast Sanctuary, något sånt. Det här händer hela tiden. Men det är ju typ när det är lite distans till dem. Det är... Radan är nästa grej nu. Na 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 na.
för jävlen. Bumerang snurrar. Han skickade ut den, vilket gjorde att jag feltajmade den. Åh. Tanken är ju att jag skulle dra till Raldan efter att jag hade gjort min cleanup. Och jag har ju lite cleanup kvar sen så är det... Ja, det är antingen Raldan eller springa upp på platån och ta Volcano Manor. Något av det är det. Jag har redan varit lite grann på platån så att jag är ju... Jag har lite punkter uppe. Tornet! Tornet kommer jag ta innan Raldan också. Så var det. Bra att du påminner mig. Jag hade typ glömt det. Så vad i fan? Just nu så är det här väldigt drygt. Det drygaste är att jag inte hinner liksom preppa mig innan han är i ryggen och bunkar ner mig. Viktigt och viktigt. Allt ska göras. Ja, men jag har en tydlig plan. Jag drar på det här bara för att ni tjatat så mycket om honom. Ja, fokus nu då. Var är min sköld för övrigt? Jag har fumlat bort den. Och jag har inte tvåhandat. It changes everything. Jävla slingel är han. I och med att de slår så jäkla hårt och jag har så mycket problem med dem. Så vill jag ju inte riska. För det är ju ett engångsförsök i så fall att ta gubbarna och sen ta mina runor. Ska kika. Det kanske finns något annat vettigt att göra här. Inget annat att hoppa på här, va? Så det finns ju en till grej att hoppa ner på där borta. De står här. De verkar ju inte som att det finns speciellt mycket... Jag kan låsa dem här redan. Det skulle vara att om det finns någonting precis bakom pelarna. Så kaxa utan din kompis, va? Det är så det är. Det är kompisen som har varit drygröven hela tiden. Och här... Och det är slut. Praise the sun. Jag vet jag inte har kommit till en mycket virvelvindar och skit här. Och där har vi... Titta på det andra hållet. Oh well. Det var inte det jag skulle göra här. Jag skulle ju...
Jag skulle gå till min diamant. Så var det. Klart jag vinner. Självklart. Nu kan jag nog göra en liten level. Yep. Vi kanske kan använda av lite prylar för det. Joj! Hur mycket jag har egentligen här. Det är ju en del. Okej, jag behöver 40 000 runor till. Och 500. Jag har svårt att tro att det finns i de här. Det är inte 40 000 här på de här. It's not. Jag önskar det fanns ett bättre sätt att räkna på dem. Jag får inte riktigt ihop logiken. Dit ska vi. Wee. Right. Kan man hoppa ner här, tror jag. Ja. Hålla ner det bara. Vem var det? Det var hans knivar. Tror du vägen? Tog bort. Inga knivar nu, va? Nej, knivar bort. Jag har varit nere i myrlandet, men jag inte... Jag kunde ju bara gå delvis i myrlandet. Det verkar som att jag måste låsa upp något annat för att komma vidare där. Jag behöver liksom komma ovanifrån. Och jag ska ju vidare här, ettan. Jag tog en boss. Det var ju han Dragon King. Det var ju samma boss som där uppe. I Siofra River. Här ska det finnas något Sight of Grace som jag har missat. Där borta över dig. Men som jag fattade det som då på chatten när jag var där så kan jag inte... Jag måste komma in från ett annat håll för att få resten av det istället. Tar bort dig. Ta bort dig. Då tittar vi igen då. Finns det några mer diamanter utsatta nu? Jag har en där. Jag minns inte varför jag satt upp den där. För den är ju långt upp på platån. Men jag har varit på Revengers Shack också. Och haft ihjäl honom. Jag hade ett långt snack också när jag var där om varför som ser ut som det gör där. Death Mountain, ja, precis. Jag har ju varit här och vevat lite igen för ett tag sedan. Det fanns någon skitjobbig drake här då. Det kan nog vara så att den här grottan som jag har... liksom mappat ut här är nog den som pilen har sagt till mig att jag borde gå till.
för någon form av rustning om jag minns det rätt. Här kan jag nog hoppa ut, va? Jag har precis för mig att jag fick spö av någonting här. Något asstort som var verkligen så här, jag går hit sen. Beast Eyes Quiver. Nu är vi live, Quid. Nu är vi live. Precis. Look at my gnu. My gnu is amazing. Det är internets barndom där. Men den kan det. Ja, jag måste bara berätta den för dig. Sage's Cave eller någonting sånt hette den jag ska till. Jag kommer ihåg nu. Det är Pylon som har sagt åt mig att göra. Det här tycker man ju att Gnu ska klara. Tyckte inte Gnu. Okej, man får springa här istället då. Ska inte hänga med Tibia Mariner. Vi pratar om en death route också. Nearby. Du klarar hästen? Hästen klarar det inte. Jag har för mig att det var en jobbig boss. Men jag kommer inte ihåg. Det var ganska länge sedan jag var här. Då var jag kraftigt underlevlad i alla fall. Bulgurblom. Och här var också en drake minns jag. När jag gick upp här. Men jag spöjade ner honom till halva livet. Och sen så... fick det, var det bra så, sen så drog den. har den varvat internet typ 7 gånger eller så? Så kommer den tillbaka sen så här, på år senare. Är det fortfarande en jäkla purjolök som snurras? Det kanske är så att det är Death Road av Tibia Mariner. Could be. Var är mina runor? Va? Här tror jag grottan är. Verkar som det. Sage's Cave, ja. Jag tänker att jag tar den. Sist jag såg så var det en snurrande purjolök här med. Så det är därför jag undrar vad, om det är det som fortfarande är videon som tillhör. Hur mycket runor har jag egentligen som jag tappar? Just nu har jag noll. Jag tror att de är där uppe på. Turkits, eller vad hette det här, Quid? Jag får mig att det var så här en sida med real player länkar där folk hade gjort det där och hade text till dem. Bää. Mm.
Beast Eye Quivers. Vad betyder det ens? Har jag en Beast Eye? Those returning to the roots. Ah, just det. Den där kompisen var det. Alltså, jag tänkte hämta mina runor. Kan jag få göra det, eller? Så hårt stod det inte. Jag kan deala med dig sen. Skelettet är bara en... Där är du. Skelettet är bara den här jäveln som ska liksom få. Du Frej! Dina jäkla skelett. Jag tror att jag trodde att skelettet var bossen här. Bussibot. Var är mina runor? Där nere någonstans. Jag dog väl förra gången av att jag trillade ner någonstans. Eller hur var det? Här uppe. Altus platå. Och du pekar upp i skyn. Där uppe någonstans. Här har vi runor. Borde vara runor här. Där. Vi får se hur mycket det var då. Okej. Att det kommer upp sådär att någon har haft dödat Charbearer är att du kan gå med i grupper. Och då blir det att om någon annan i din grupp, vi har förut en svampriket-grupp som är svampr... Här uppe. Group password där borta till höger. Detta här. Om någon annan... Om det är några av de som har grupplösenorden som man har skrivit in här så kommer deras meddelande i marken att framhävas mer och man ser skillnad på dem, de lyser på ett olika sätt. Så jag kommer se om det är någon annan svamprikare som har där. Man, i och med att man kan ha fem grupper så är det ganska enkelt. Seekers är Vativideas, han som gör alla de här bra Souls-videosarna. Det är deras grupp. Och det räcker med att om någon annan i gruppen har ihjäl en Shardbearer, vilket är typ huvudbossarna, eller klarar spelet, då får alla i gruppen en bonus på runor. Så att man får 5% mer runor, tror jag det. Och i och med att det är en stor grupp så händer det typ hela tiden. Så det är liksom, det är gratis pengar. Och det är väldigt smidigt för att här ser vi det här. Read, och så är det typ nummer ett's message. Hans... De som hänger där är mycket, mycket mindre troll än vad de gemena meddelandena är. Ja, PS5 exklusivt. Didn't know. Jättebra tycker jag. För att sen jag slog in det lösenordet så dels så får jag mer pengar. Men jag slipper sånt här. Hidden Pass Ahead. Ja, det är klart att det är en sån. Hade det varit en sån Vativideo-följare så kan man lita på det i mycket högre grad. För att liksom det är ett
community som försöker hitta hemligheter generellt liksom. Ska man ner här? Verkar ju inte bättre. Eller kanske här. Lösenordet är Seekers. S-E-E-K-E-R-S. Okej, det är enda nedgången. Ska jag hålla på och banka efter hemligheter eller? Hidden path ahead. Yeah. Nej, ingen fördjupande. Det är mer så där. Här är hans äventyr typ. Lite grann om nätverkstestet, men inte mycket. What you doing? Nej, man dör. Vi tyckte väl lite, vad ska man säga? Ja, det blev en sån här. Vilken, what? Röd var, vi såg den med sexåringen. Den funkade inte alls för honom. För märkligt nog så var ju, till skillnad från vad Pixar brukar göra med mycket Toy Story och sådär, att det är liksom filmer som funkar på alla åldrar, så var ju Röd väldigt fokuserad på typ preteens, eller vad ska jag säga, de är ju 13 liksom, det är tjejgänget. Vi fokuserar mycket där och den problematiken som man upplever i den åldern. Mycket sådär, våga vara den du är, liksom. Sägningar i den. Jag känner som det var liksom hela syftet med den. Prickade inte speciellt rätt för sexåringen. Den var ju inte så heller så sexåringsrolig. Och jag och min fru kände väl mer att sett det budskapet rätt många gånger. Så summa summarum, så där. Men för rätt publik, säkert jättebra. Ungefär så känns det. Mycket hemliga vägar här. Det känns som man missar saker hela tiden, tack vare det. Nej, men jag kan tänka mig med för. Ooh, jag skulle tro att jag skulle hoppa stägra. Nej, jag tyckte inte heller Röd var speciellt rolig någonstans. Ingenting som jag liksom inte hade sett förut. Det var liksom inga haha moments. Jag tyckte det var en konstig utveckling av Pixar, helt ärligt. Att snäva ner sin publik så pass mycket som de gjorde. Men hantverksmässigt och allt det där, fine. Jag har ju bara inte målgruppen. Jag har koll på lite meddelanden här, tror jag. Jag tror att du dog. Ska se. Där var det lootat, ja.
inte sett en Kanto, eller ska man uttala det, en Santo? En Chanto. Ta det lugnt, skeletten. Och det fungerar också sådär. Träffat det var då. En Chanto, okej. Det är ungefär som jäkla Pokémon-spelet. Arceus, Arceus, vad det nu ska uttalas som. Jag har båda. Ja, den var ju i alla fall tydlig. Tack, en sån. Kommer jag aldrig klaga på. Det här känns, kommer kännas som en sån grotta som man aldrig vet om man har klarat eller inte. Ja, då den här Shardbearer då. Det är därför som uppe till vänster där så har jag den här kycklingfotsgrejen med pil uppåt. Och det är därför det glittrar guld runt mig. För jag har det tills jag dör, tror jag. Bosseboss. Bosseboss doktor. Nu sitter vi här först. Massa skattkistor. Och där är rustningen som jag sökte. Den ger bonus på... Aha, här kommer det inte samma från det hållet istället. Vi ska se här. Gärdeboan. Där. Den rustningen jag har nu ger ju väldigt mycket bonus i physical här. Och den här gav då... Inte lika mycket. Men den ger massa extra damage. Den ger plus 10% tror jag det är på hoppattacker. Jag kanske kan jobba i kapp med det annars. Med andra grejer. Kanske ett bättre huvud. Sju i damage boost. Kan vi köra den. Nej, himla vackert måste jag säga. Och så har jag den Claw Talisman också. Så nu har jag dubbel boost på jump attacks. Du läste italienska alltså. När jag gick i gymnasiet så... Eller högstadiet så fanns det bara tyska och... Oj. Tyska och franska var ändå vi hade att välja på. Ja, det gick ganska bra. Är snigen del av bossen? Nej, det är nog. Snigen! Jag vill ha en snigelboss. Men finns det då två bossar? Det här är ju inte samma.
Ja, man kan se det i klädmenyn. Här. Om du tittar bort till höger. Här. Det står equipment load här. Så när jag håller på att hoppa runt så ser jag ju vad det blir. Vilket är en quality of life-grej, för det gjorde du inte i Dark Souls. Då fick du vackert känna på dig själv. Och här är då boss nummer 2, eller? Ja, boss är boss 2. Black Knight Assassin, var är du då? Såg dina steg? Han är osynlig. Yeah! Sneaky fuck. Ja, ska vi se. Hur dealar mina skelett med det? Men de inte dör först. Min förhoppning här är ju att skelettet ska göra dem också. Är det skeletten som gjort med all den damage på honom? Är det här? Syns när han slåss. Klurigt det här, va? Jag har faktiskt ingen aning hur länge jag streamar idag. Ett tag. Minst 2 timmar i alla fall. Så till... ja, någonstans mellan 3 och 4. Blir det. Concealing Veil. I don't know. Kan bli osynlig som han då. Alltså mina kära skelett, de hade ju koll, va? Ja, det var klurigt. En av de klurigaste hittills. Ja, men då så. Ska vi ta denna här? Ingen diamant kvar nu, va? Diamonds. Jo, här har jag diamonds kvar. Och där. Och där. Okej, lite mer plockande av stuff är det tydligen. Sen gör vi tornet, sen gör vi raddan. Radde. Jäkla hosta då. Hur länge ska den hålla i? Jag har i alla fall fått sova i natt utan feber. Det var bra. Jag har fått höra det. Jag är lite ledsen att jag inte fick uppleva radan som det var tänkt. Det kanske inte tänkt, jag vet inte. Nej, inte sen jag fick den andra deathrouten, va? Ah, titta här. Har vi näst på tur då? Ja, vi kan ta
den sidan. Jag håller med Erik. Det är jättekul att de gör sånt. Och om jag ska vara ärlig så var väl egentligen att jag kände något liknande med Soul, fast där prickade den närmare mig än vad Red gjorde. Men det är ju ett hantverk i sig att kunna göra den typen av film så att den talar till rätt målgrupp men ändå är inbjudande att se för fel målgrupp, om man säger så. Det är det jag alltid tyckte att Pixar har varit bra på förut, men det känns lite slätstruket nu. Bort med diamant. Det kan jag mycket väl tänka mig, Dio. Och det var väl någonstans det som är grejen. Att det går jättebra hem hos vissa, men hos andra inte alls. Våran sexåring, en grabb, han svarar inte alls på det. Det var typ så här: är filmen klar snart? Kan jag få gå och kolla på YouTube Kids och äta lördagsgodis? hellre. Så kan det ju vara. Precis så kan det vara. Hej, Fladdermus. You're not welcome here. Här ute någonstans då. Kan jag koppla till den där? Nej, det känns långt. Speciellt när man ramlar ut. Han är lite för ung för No Way Home. Däremot så Spider-Man Into the Spider-Verse rubbat till svenska. Den funkade bra. Precis, anti-Kirsti. Ja, jag som inte är någon direkt Marvel-älskare alls. Jag har sett i princip alla Marvel-filmerna dock, men det är inte min grej liksom. Men Into the Spider-Verse är nog en av de bästa superhjältefilmerna jag har sett. Toppen, verkligen. Flygplan! Lillefot, ja. Landet för länge sedan. Du menar hur man ger barn extremt traumatiska upplevelser. Och traumatiserar hela min uppväxt åt den här jävla inledningen på den filmen. Okej, här ska det finnas något då. Jag tror att det ska finnas en form av Sight of Grace här. Annars hade jag inte markerat det. Det var bara lite sol. lite trauma är bra.
till barn. Här kanske. Nej, det var inte en sån. Det måste ha varit den som jag syftade på. Jag har bara häftat lite. Jag vet, jag ska gå och ta hand om de här jävla runorna också. Oho, en grotta. Det där är en röd, så det är skitsamma. Åh, Landet till Melonia. Den är ju... Jag såg aldrig den som barn. Jag såg den först i vuxen ålder. Per Åhlin har ju funnits med genom uppväxten. Ja, det har han. Då, och hur ska jag ta mig till mina runor på bästa sätt? De är väl uppe på någon platå här, gissar jag. Ut. Ut. Vi testar där. Jag vet också folk som säger att skrotnisse är typ ett av deras största trauman från uppväxten. Att de tyckte han var så läskig, eller jag tror hela dockgrejen var för läskig. Okej, nej. Det här kommer inte gå. Skit. Nej, jag får nog köra den igen. Men vi kan ju också snacka om det landet för länge sedan, utan vad heter den? Där Aramis fastnar i träsket, hästen. Vad är det? Mio min Mio, eller? Ja, Mufasas öde är också jobbigt. Håller helt med. Den oändliga historien, det är där. Visst heter hästjäken Aramis, va? Här, titta här. Titta. 46 000 runor. Det skojar man inte bort. Artax, kanske. Aramis är väl en utav vad heter han? De tre musketörerna, va? Som jag aldrig kommer ihåg vad de heter, alla tre. Men D'Artagnan är med i alla fall. Men han är väl inte en utav de musketörerna? Visst är det så? Jag har sett på den här. Barndomstrauma i streamen, ja. Det är väl ett ämne så gott som något. Ah, okej, där var uppåt. Och där var ingenting. Bra, checkat. Kanske inte lika mycket hemligheter i den här grottan då. Kanske. Chill, väldigt chill med råttorna tills de ser mig. D'Artagnan var lärlinga. Armos. Men Aramis. Är det en? Nej, jag kan inte säga vad de heter.
Jag kan heller inte komma ihåg vad rövarna från Camomilla stad hette. Kasper, Jesper och Jonathan, va? Haha, just det. Det var det. Okej, okay, här kommer en annan grej då. Är det någon av er som har någon koppling till Momo och kampen om tiden? Från när ni var barn. Min mamma läste den för mig flera gånger. Nu kommer jag inte ihåg den, men nu är jag väldigt sugen på att få tag på den igen och läsa den. Jag tror inte den är filmatiserad. Däremot så såg vi på teater någon gång. Den uppsättningen. Loranga, Massarino, D'Artagnan är något annat. Det är någon svensk film, va? Serie? Vem var det som hade skrivit Momo? För jag har för mig att den har gjort fler kända verk, va? Har du spelat i Momo-besättning? Just det, Mikael Ende, tack. Där var det. För övrigt så försökte jag läsa om Sofies värld för ett tag sedan. Den är inte helt PK, kan jag säga, nu för tiden. Märkligt OPK. Det är N-ord och alla möjliga saker till höger och vänster liksom. Jag är lite ledsen faktiskt. Jag minns den som bra från mina tonår. Nej. Det måste finnas en boss i den här. Nej, handlar inte det lite grann om din scaling kanske? Ja, lite grann som vår tids Lovecraft. Jag har i och för sig stora Lovecraft-samlingar i bokhyllan också, men vissa saker får man ju bara get with the times, men Sofies värld är väl typ så här på, skriven på 90-talet, är det inte det? Nog! Jäkla trollkars as! Ja, jag kan nog inte svara på vad Momo handlade om, men trädgräsgorillan här som har spelat i en uppsättning av det kanske kan berätta mer. Tjena! Sluta! Håll på där uppe, jag vill ju bara loota en skattkista. En runark. Fortfarande inte använt några runarks. Jag hittar säkert upp dit sen. Här har vi bossdörren också. Det innebär att jag antagligen inte hittar upp dit själv. Vi kikar här. Okej, där uppe kan man gå. Hur ska jag ta mig dit då? Så. Jag får för att du håller på att kasta på mig. Trollkars as.
Så var det, ja. Ja, Sophie's Choice är ju en helt klart en annan typ av grej än Sofies värld. Ja, det är en grej. Alla de har det och det finns flera olika typer av masker. Eller ja, det finns två typer av masker och så finns det en dubbelmask som har både och. Jag har hittat de maskerna så jag har sett att de ger lite olika saker. Ja, så här igen. Bra att jag inte har mutat datorn när jag spelar i streamen. Nu får du sluta. Du säger ingenting. Men nu! Vad är det jävligaste? Backstab på den. Oops. Gick han. Lite tajt var det där ett tag, men... Kom jag den här vägen? Aha. Pearl, ja, precis. Det var en bra liknelse. Hur långt ner? Var jag så här långt ner? Världens längsta hiss där. Det är lite läskigt det här. Var är jag någonstans? I tornet. Det är ganska ballt. Terra Magica. Den magiska jorden. Antar att det är bra om man är magiker. Vi drar härifrån nu, tycker jag. Så. Den... Ja, det har ju tagit. Nu tycker jag att vi åker hit. Så tog jag fel. Fel! Har level på det. Hur skalar mitt vapen egentligen nu? CC. Ja, då så. Då är det bara att köra på. Både strength och dex. Ja, det är väl tur att det är fast travel, så det blir lättare att ta sig fram. Jag vill dit. Mot stortornet. Jag har ju sett hur man tar sig ut. Man hoppar ut på en gren och så kommer man in. Jäkla stor.
Gnu! Jävla gnu! Jävla gnäst till och med. Gnuget häst. Precis. Parkour! Stod det här då? Det lyste mycket. Rid. En och annan runa har vi där. Jag kanske ska köra utan häst. Nej. Det känns inte rätt. Fy fan för dig gnun. Unix-skämt. Ja, jag fattar den. Ja, det är så här, Kaelid. De har Blood Sky av någon anledning. Konstant solnedgång här eller så. Ja, men bra. Nu är ju mina runor här uppe. Då kan jag hoppa ner på den andra som jag tänkt egentligen då. Annars brukar ju hästen vara bra för parkour. Just i med dubbelhoppet. Men den är lite trilsk ibland när man ska gå. Jag skiter i det. Nope! Du ska inte göra så med mig. Fick jag inte pillage av honom. Jag måste alltid pilla på liken. Det är sen gammalt. Det är klart du kommer vinna över tornet. Tornet gjorde sitt bästa och gnun kunde inte hänga med, men nu vinner jag över tornet. It's empty. Eller? Där kan vi ju gå till höger, det ser jag ju. Jag bjuder på den. Det finns många quotes här. Någon har ju efterfrågat en quote bot. Inte gjort mer research på att installera en sån. Som sagt. Någon får ha koll på de här codesen så kan vi göra någonting av dem sen. Okej, utan häst då. Utan gnu. Utan get. Så bara titta, det var en... No item ahead, okej. Okay. Eller så är det. Jag vet aldrig. Jag blir så trött, låt mig bara dricka i fred. Hur svårt ska det vara? Nej, det var ingenting.
som lymmel. Fick inte pilla på hans lik heller. Mm. Jag har faktiskt funderat på det med att sätta upp. Det finns ju voice recognition. Det är ju inget nytt direkt. Men jag skulle vilja köra typ alla svamppodd genom voice recognition. Kanske till och med alla streams. Och få ut liksom vad är det vi säger egentligen. Och kunna dra statistik på det och sånt. Det ligger på min att göra-lista. Jag gör lite research på om det går. Och i teorin så borde det gå. Den ruschen var ju inte med på. Problemet tror jag är att man ska försöka tolka saker på svenska. På engelska så är jag övertygad om att det finns sådana verktyg redan. Även för vanliga pöbeln. Jag tänker någon open source variant. Men svenska är värre. Det beror på om man byggt det på något. Något brett, någon bred grund med lite plugins och sånt. Så svenska plugin. Ja, 3-0 till tornet, ja. Pisstorn. Nu ska jag fasen pilla på ditt lik. Japp. Du hade en fladdmus. Eller vad säger jag? En fladd... Butterfly. Så. Åh, man. Det var kul. Det var extremt roligt. Spelet buggade ur i att en NPC hamnade i någon form av evigt loopande stönljud. Pinne efter. Precis. Det, alltså jag är helt, jag vet ju att tekniken finns liksom proprietary, alltså i folk utvecklat. Det jag vill komma åt är ju någon form av open source variant så jag kan göra sånt med. Och vad fan var det här för vits då? Ja, ska vi. Nej. Gear-kombinationen är att jag vill ha Vad var det hästen? Jag vill ha den här rustningen. Men rustningen var ju otroligt mycket sämre än vad den rustningen hade innan för. Så försökte jag kompensera upp det med bättre övrig rustning helt enkelt. Jag vet inte riktigt vad jag tänkte. Jag tänkte det såg ut som att det var dit jag skulle. Men jag tror att jag försökte hoppa tillbaks ner hit på något sätt. Jag vet inte fan. Det var lite otydligt kände jag vad jag skulle ta vägen. Det kändes som att det var enda vägen framåt.
ifrågasätt aldrig modesättarnas tankar. Då har du väl Big Fashion med stor pumpa på skallen eller? Då kan vi hoppa rakt upp här. Jag gissar hoppar ner på något nedanför, men inte helt självklart. Kan man gå upp på de här? Antagligen. Vilket håll vill jag då? Inget av det, det är en pumpa. Det är alldeles för mycket krångel här. First off, good luck. Bad luck. Det vill säga, det fanns nog ingenting här. Och där var långt att hoppa ner. Det är nog inte ditåt då. Inte ditåt heller. Ser farligt ut det där. Jag lovar att jag ska ner någonstans på det här. Ut med dig. Nu fick jag inte pilla på hans lik. Det här känns ju... sicken jäkla parkourjet jag har alltså. Det går att fortsätta dit bortåt. Maybe. Jag tittar inte ner. Det känns läskigt att titta ner i det här läget. Jag lovar att det finns saker att hitta här. Det här känns tryggt. Nej, jag kommer inte fram till om hornen växer faktiskt. Det kan ha bara varit jag som tänkte det. Vänta, jag hämtar lite här. Jag är högt upp nu, ja. Jobbigt högt upp. Wee. Du säger börja höger. Jag börjar höger. Jag litar på dig. Ja, det är bra. Är det långa delar så är det alltid trevligt att veta att man har gått åt rätt håll. Tightly shut. Ja, det var inte så mycket då. Jag tror det bara luras. Finns det någonting utanför? Som jag har missat nu. Och ska man ner också? Nej, jag teleportar väl med ner. Här måste folk dött.
brinner inte på mig. Vilket ställe va? Är det där en häst hoppar grej? That's not open. Det är ingen hästhopp. Be wary of jumping off. Det lovar jag att det ska vara. Det är inte häst här inne heller. Skulle vilja hoppa bort där, men det känns jävla långt. Det var säkrare att gå på kanten, ja. Där tar den slut, va? Ja. Oopsie daisy. Med russin. Äter gnun russin. Det ser man. Det går där. Men top patrol car. You can do it. Det var ju inte mycket att hoppa på. Vettes. Vad lite. Sen då? Åh, suck. Nej, man kunde inte ha hästen inomhus. Jag försökte. Nej, jag kan inte heller flyga. Surt är det. Surt är det väl. Brott. Det här har vi ju koll på nu. Det vet jag ju. Typ. Men alltså, är det verkligen så att det är enda sättet? Flytta på ditt jävla skalle. Den lyser ju verkligen den platån där, men det är ju jävla extremt, eller? Inget för dig. Du gillar inte demon. Det ser för långt ut på de andra här. Try backstepping. Ljug inte! God. Då ser jag hur länge till jag kör också. Det var inte riktigt tänkt att spelas jättelångt idag. Jag har lite annat att göra. Ska jag tvätta fönster? Ska jag göra? Oj, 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 oj. Det blir genet.
nästa. Det är ju lite rövigt om den där platån är faktiskt är dit man ska, alltså. Inga ledges att gå på riktigt heller. Inte här nere heller. Inga ledges. Jag tänker mig dock att härifrån är det. Okej. Okay. It worked. Ja, men va? Skitton. Men in poise. Det kluriga med plattformen är att veta var fasen det är tänkt att man ska, alltså att ha i huvudet exakt hur långt man hoppar och sånt. Svårt. Men som där. Jag tyckte jag ställde mig precis i backstepping-grejen som det stod där om. Det kan också vara att man bara ska hoppa in mot väggen. Vi ses, Erik. Nej, det kommer det inte bli. Man får göra habrovinker liksom. Odyssey skulle jag säga inte är i närheten av Mario, Super Mario World eller liknande. Det funkar liksom och det är inte lika tajt. Ah! För långt! Vad heter det området i Dark Souls 1 där man klättrar i trädet? Det är också jävla jobbigt. Kan ni yra omkring där själva om ni gillar det. Ja, men absolut. Kontroll och allt. Så. Så, nu kom det rätt. Okej, härifrån.
De här smala också, det påminner mig om när man springer upp för de beryktade. När pilbågarna är i Dark Souls 1. Ja. Jo, jag hann pilla på hans lik. Vilken tur. Inte uppåt. Bara om det är en genväg. Det är det nog, för jag kan säkert låsa upp en dörr här borta. Anolondo, ja. Räknar inte den här galningen. Precis, när man hoppar runt på de här grejerna i Anolondo och möter såna supertankigubbar på de smala grejerna. Det tänker jag på. Det är rövigt. Rätt nu eller vad jag gör. Jag hade hoppats på att kunna låsa upp någonting. Ja, men det var alla taskigt. Jaha, va? Okej. Skölden... Oj, skölden ska vara så. Skölden ger stamina regen. Det är enda syftet till att jag har skölden. Att den ger lite extra boost. Regler är till för att brytas, eller hur man säger. Ja, nu är en sån här pajsare till. Visst känns det en hoppattacke, va? Boss. Boss. Oddskin Apostle. Aj, aj, det gjorde ont. Okej då, det gör ont. Det känns inte så farligt. Du har ett ansikte på ryggen hängande. Det ser ut som att man har karvat av det utan någon. Vänta, va? Ja, för nya Fortnite-säsonger kommer ju idag. Det har varit ett jäkla liv här hemma om det. Har de tagit bort editing? Det låter jättekonstigt. Nu blir du dansim också. Sådär fuskattacker igen. Elixir? Jo, jag var bara inte beredd på att den skulle ta typ one-shotta mig under mina livet.
Whoops. Ah, ja. It's fine. Det känns som att jag gjorde lite andra attacker nu än vad jag gjorde första vändan. De här delayade hoppattackerna var något. Hallå. Ah, tack. Tack. Men gud. Kanske inte ska köra den där taktiken att försöka typ hänga bakom. Bytt bort byggdelar mot pansarvagnar. Ja, alltså jag kommer få höra det här efter streamen kan jag säga. Så jag går och frågar då. Dalsim. Jäklar vad han var lång. Ja, nu är det lugnt. Famous last words, jag vet. Vad är det där för attack? Slutar det ju inte göra ont. Det var weird. Men det är inte så svårt nu. Nu har jag koll. Det är bara den där jävla... Den där weirdo-attacken där. Jag hann liksom inte ut. Jag blev också klassiskt souls greedy. Men det kändes som att jag hade det. Höll mig borta från den här jävla attacken så var det ju fine. Dödsattacken. Var kommer du? Kom då. Jag blåst på dig. Finns det nu någon
bonfire här. För jag tänkte avsluta det här för idag. Nej, det fanns en kista. Och en exit. Godslayer Greatsword. Det låter lät ju farligt i och för sig. Var det hela tornet? This is it? Var det så? Streamande i veckan, jag vet inte än. Jag ska sätta mig ikväll och titta på mitt arbetsschema. Vilka dagar jag kommer jobba hemifrån och vilka inte. Jaha. Okej, det finns mer alltså. Jag ska gå och putsa fönster nu. Tänkte jag. Okej, bra. Då kan vi avsluta det här. Hörru Link. Nu är du och lurar mig igen. Jaha. Bossen som är Radan-bossen med andra ord. Nej, jag kan inte följa dig, men jag kan... Vad är det quid man behöver honom? Det funkar ju inte. Varför funkar inte mina modgrejer? Tack, quid! Mina jävla modgrejer slutade funka. Det gör det ibland, det är super weird. Just det, gå till torna. Ja, men jag fattar. The festival is nigh. Are you good? The festival. Before we begin, allow me to paint you the full picture. General Radan is cursed ever to wander. Vad är det för bizarr häst? Eaten from the inside by Melania's scarlet rot, his wits are long gone. Now he gathers the corpses of former friends and foes alike, gorging on them. Eller så är det en normal stor häst, bara att han är jättestor. Howling at the sky. But now we must make merry. Oh, the celebration. Oh. Nej, kruka Alexander också. Indeed, I thought, and by the by, well, it is none other than General Radan himself. Nej, inte det ordet. Vad tycker ni om att mitt svärd sticker igenom min pumpahjälm? Det tyckte jag var fint. Inga stolar här nu.
där ute då? Flaggor. Jag snackade med han som ropade. Annars hade jag inte blivit insläppt här. Sån här också. Okej. Hej. Aj. Min häst. Aj. Var är du? Är du skridskor eller? Jag har ingen aning om hur mycket nerf det var. Men okej. Jag hörde talas om att han är extremt one-shotande innan. Mycket av hans attacker som jag kanske åkte på kanske hade one-shotat mig annars. Jag vet inte. Pilen som kom i början har jag också hört folk säga att den one-shotade och att den varit svår dodgad och sånt, men jag vet inte. Eller så hade jag liksom rimlig level för Radan. Jag vet inte. Finns det någonting här nu? Jag kan inte riktigt svara för det. Det kändes som att han var stor och hade ju tunga attacker, men jag rullade. De var ju telegraferade. Jag såg ju när de kom och kunde rulla igenom dem och sen straffa hårt. Jag gjorde också mycket skada, det gjorde jag.
Skulle det finnas något här? För där finns ju en någonting. Ska vi försöka ta oss dit? Bläd det här. Vad säger du, bläd? Ah, good. I was waiting for you. Oh, what a sick way. The glory of the clash is shared. And did you falling star right before? I can't fathom how Radano's holding back some. He was a living legend if ever I saw. And the path has now been cleared to Nokran. Barani, let's meet where the falling star be the. We'll take up our swords one. Cool. Let's meet that. Where the falling will go into my only purpose. The curtains drop. Meteoriter? Meteoriter låter farligt. Där borta mot den bergsväggen har jag ju sett då. Mistwoods, right. Men det är ju, hela den här grejen är ju jävla cool, måste jag säga. Hade velat ha lite mer fight. Men som jag fattar den så är den här fighten egentligen gjord för en jäkla massa summons. Ja, ni som vet då, finns det någonting här omkring? Jag har det ju på kartan, liksom jag har ju placerat ut en grej här. Där, titta. Dead Catacombs. Men hörni, här tar jag och stänger för idag. Okej, först ska jag använda alla mina runes. Levla upp dig och dig och dig och dig. 92 avslutar vi på idag då. Not enough. Det är inga flaskor. Så vi kommer säkert ses imorgon på något sätt. Så det här ser ut då. 58 timmar och level 92. Så ha en fin söndag kväll. Så ses vi snart igen. Kom och häng på vår Discord för övrigt. Där skriver jag alltid ut när jag streamar och allt annat mysigt häng är ju där också. Så, puss och kram.